Tjena! Senast vi stod så här och skulle snacka amerikansk barbecue, då var ju vi i Austin, Texas. Mm. Kollade IndyCar försäsongsträningen och premiären var runt hörnet. Just det. Vad hände sen? Ja, vad hände sen? Något fult litet virus kom flygande. Det var en pandemi. Just det. Mm. Så att det har inte hänt så mycket. Nej. Men nu är det äntligen dags. Mm. På självaste nationaldagen så blir det IndyCar-premiär. Förstår du hur mycket abstinens folk har efter att se lite bra racing? Förstår du hur mycket abstinens jag har? Just det. Så den är uppdämd, det grövsta. Så att, vi måste verkligen förbereda oss för det här. För vad som är att det är en jättelång sändning som väntar. Från typ 8 på kvällen någonting till tidigt på morgonen. Och för att orka med det här är ju som att ladda för ett maratonlopp i tv-soffan. Exakt. Vad behöver man då? God mat. God mat och kanske någon god dryck till. Man behöver sprit. Kort och gott. Eller något alkoholfritt alternativ. Ja, sånt håller inte jag på med. Det är farliga saker. Nödraketer. Det använder man bara i yttersta nödfall. Utan det är riktiga grejer. Och dricker man där i rimliga mängder, för det är det som är nyckeln, då håller man sig vaken och inte somnar. Ja. Sprit har ju ibland en tendens att göra att man blir trött också. Ja, ja visst. Mm. Man behöver inte ladda på så hårt. Nej. Tanken är väl att vi ska försöka göra någonting gott att dricka till matlagningen. Ja, och då blir det så här till, och vad är det för gott vi ska dricka? Vi måste ju ha en margarita. Ja, och är ju trots allt i Texas. Och inte vilken typ av margarita som helst. Nej, jag tänkte att det kunde vara lite roligt med en slush. Ja. Så man kan lura barnen också. Nej, det ska man inte göra. Men det blir en frozen helt enkelt. Och en frozen margarita, det var min första bekantskap med den. Oh, men det är väl oftast det, va? Det är det man på något turistställe eller sånt där, så tycker man att det är trevligt i solen. Ska jag berätta var det var någonstans? Nej, jag har väl inget val. Jag fick en djup kunskap i det här. Det var på ett ställe i New York faktiskt, på 38:e gatan East. Ett stopp nu här. Låt mig gissa. Var du där tillsammans med någon kollega från motorsportvärlden? Ja, jo faktiskt. Vi har varit med motorkollegor. Vi hade varit på Formel 1 i Kanada, Montreal. Ja. Flög sen ner till New York för att göra Red Bull Air Race. Så de flög runt sydspetsen där på Manhattan. Just det. Skithäftigt. Men vi fick en dag över. Så vi passade på att gå på en restaurang som jag hade varit på faktiskt lite tidigare med min familj, kanske. Jag hade fått tips om den på något sätt. Jag tror kanske min bror eller vad det där. Något sånt. Jag minns inte riktigt. Hur det som helst så heter den El Rio Grande. Okay. Ligger på 38:e gatan East. Provar den. Jättebra mat. Tex-Mex så det dånar om det. Men det enda man drack till maten var frozen margarita. Mm. Och det var lite olika smaker och så. Men jag gillar klassiken med bara tequila, Cointreau, citronsaft och lite sockerlag. Så det är en sån det blir då. Det låter strålande. Det är ingen nödraket eller? Nej, det är ingen nödraket. Och till det så tänker jag att vi vill ju grilla någonting. Vi vill ju göra någon form av... Alltså barbecue betyder ju egentligen att du har rökt, det har gått ett bra tag och så där. Eller betyder, men det är man förknippar med det. Men nu tänker vi också, det här får inte ta så lång tid. Nej. Man ska kunna hinna svänga ut. Exakt. När det är något break eller något sånt här, då... Men jag föreslår att man börjar med studion, typ 7:30 eller vad den blir. Ja. Och sen blir det IndyCar-träning. Just det. Och sen när IndyCar-träningen är klar... Mm. Den tar en och en halv timme, 40 tror jag det är inne till schemat som vi har fått. Och då går man ut. Ja. Då startar man grillen. Får lite frisk luft. Precis, va? Andas in, känner på att ta in rummet, kanske har tagit en kall öl innan. Ja. Vet man sådär va. Och sen grillar man flankan och gör tillbehören till. Mm. Sen sätter man sig och käkar. Och så har man lite samkväm. Tar lite mer margarita kanske. Och sen blir det soffhäng för att se kvalet. Mm. Sen tar man en snabb powernap på en halvtimme, ställer klockan. Och sen är man upp och vinglar vid fyra snåret och ser själva racet. Mm. Och sen har man en ganska jobbig söndag framför sig. Ja, men en lycklig söndag. Mycket lycklig. Mm. Du, jag tänker köra också. Vi kör på gasol. Ja. För det går ju snabbt att starta på. Det är 10 minuter liksom, så är den här, vad är de här, vi behöver ju bara maxhetta liksom. Perfekt. Så är de här supervarma. Men vi drar igång margarita. Börjar jag eller? Jag är lite småtörstig. Bra. Mm. Då ska vi blanda i våran fina blender. Jag tänker så här. Ja. Att du blandar i den. Jag fixar glasen. Mycket bra. Ja, för de vill man ju ha lite... Bra fördelning. Vet det, nu, de vill man ju ha lite salt på. Exakt. Mm. Helt vanlig bomtequila. Sierra. Jag är ju ett stort Steely Dan-fan. Och alla som gillar riktigt bra musik kanske inte tittar på YouTube. För att jag är lite äldre. Men hur som helst. Steely Dan är ju ett bra band. Och de har en låt som heter Hey 19 från 1982. Där sjunger de om Cuero Gold. Och en nice Colombian, vilket då är en cigarr. Oh. Mycket stor parentes, vi struntar i den. Det här är en Sierra Tequila. Reposado. Så det ska säkert bli bra. Strålande. Och jag tänkte, du vet förra gången jag drack tequila. Mycket är det en sån här? Det är tre. Det där känns som en...
Det känns oerhört lika. Det är trea. Ja, det är en trea. Ja. Då ska det vara fyra såna här. Det är roligt att förra gången vi har drack tequila på den här kanalen. Nej, jag drack margarita. Då var det ju han, grabben Cointreau som var jordbram. Så det känns som att nu lyfter jag till nästa nivå. Perfekt. Det här tycker jag är smidigt. Ta en citronklyfta så här. Och sen så kör man lite som litet, man skär ut en liten kil bara. För då vet man att man får en jämn och fin kant när man liksom saltar dem. Jag gör två här. Men Andreas... Ja. Du ska också få smaka, lovar. Andreas är den som står för bilkörningen idag. Tack, tequila. Jag menar, alla har väl gått igenom den här fasen när man ska knacka och dricka och leva runt. Ja, men det är för att det är lite, kan vara lite roligt. Ja, men man blir frukt. Och jag känner doften nu och jag påminns om det där. Vi drack ju Bacardi Limon på min tid som vi shottade. Den vet jag att hela min bekantskapskrets kan man inte dricka längre. Liksom. Det klarar inte. 6 centiliter tequila per drink. Ja. En tvåa Cointreau per drink. Ja. Snyggt. Ska jag ta den där? Ja, den får du. Ja. Så tar jag den här. Ja. Tar lite sockerlag, tvåa. Mm-hmm. Per drink, eller? Ja, jag tror det. Ja. Inte mer. Nej. Vi får balansera upp citronen lite. Exakt. Så. Och så ska vi då ha nypressad citron. Yes, baby. Också en tvåa. Kolla. Ta lite till. Det är gott med citron. Ja. Så. Där har vi den. Ja. Sen ska vi ha is. Massor med is. Skulle du också ha en isbit? Här då. Ja, men det vill han ha. Så. Här ser du. Här. Vill du ha en isbit? Varsågod. Ja, vad är det? Ja, vad är det? Jag tror det där ska bli bra. Varsågod. Sen ska den här på. Ja, du. Och sen ska ett lock på. Ja, just det. Ja, ja, jag lovar. Vi börjar bli allt mer och mer som de två gubbarna i Mupparna. De där som sitter på läktaren. Ja. Mm. Och så locket. Right. Så stänger vi huven. Stänger vi huven? Push så. The button. Okej, och hur länge vill du köra den här nu då? Tills den är slushig. Mm, då sätter vi den här på. Kör den på ice crush-läget. Ja. Åh, kolla. Det är klart. Det låter ingenting. Nej, det är den här huvan runt. Vilken tv-mässig. Mm, den är tacksam på det viset. Tack. Man kan, är det bra? Ja, det är man kan jag. Köra smoothie liksom på morgonen utan att väcka hela familjen. Det är skitbra. Nu ska vi se. Åh, kolla. Kolla röken. Det är fint. Aj. Det var varmt där. Det var en grill. Herregud, det är jättevarmt. Det här luktar inte illa. Nej, jag hoppas att det inte gör det. Det som är trevligt med det här, det är ju också att du får tillsätta mycket is som dels vattnar upp den lite, eller vattnar ur, men sen blir den ju också, du får ju mer vätska. Det här är ju väldigt mycket vätska här i, men det är väldigt lite sprit. Exakt. I förhållande. I förhållande. Mm. Problematiken med sugröret det är att vi får inte med saltet. Nej. Men man får ju köra lite både och. Japp. För grejen är ju att sådär till exempel tar man en glas till salt på så. Oh, den var god. Helskotta vad god den var. Den var jättegod. Oh, gud vad god den var. Vinstan, ät inte upp maskrosorna. Jo. Men du vet vad vi gör nu? Vi behåller den där kannan ute. Städar vi av det här. Så hämtar vi ut kött och det. Dags så kommer vi tillbaka när vi har fått ut lite andra råvaror. Vi behåller drinkarna. Ja, självklart. De blir jag inte om. Inte en chans. Men du. Menyn. Ta-da! Vad står på menyn? Här har vi en flankstek. Oh, vilken fin. Eller hur? Det här är ju tacksamt för det går jättefort att grilla. Ja. Den är ju så tunn. Och sen så skär man den i lite vinkel så här mot fibrerna. Ja, men det om man inte, ja men om man inte skär den i vinkel då får du ju jättetunna små skivor. Men skär du den lite vinkel då får du lite större skivor. I like flank steak. Yes, me too. I like it a lot. It's very flanky. Vi hade någon liten diskussion om vad vi var då. Ja. Nu kommer jag till mina gamla historier. Mm. Ja. Men när vi är ute och reser så blir det mycket mat. Alltså när vi reser på Formel 1-resor. Och då, Björn Wirdheim som jag jobbar med, han är ju mer eller mindre lika nördig som jag. På ett amatörmässigt sätt, förstår ni? Inte så här proffskocket, utan bara så att vi tycker det är roligt med mat. Björn är jävligt duktig på han är cool. När han vi är cool. Var förbi honom i Christchurch, heter det så? Whitchurch. Och han gjorde, vi heter sin roast med sån här... Sunday roast med så här, potatis i... Ja, han hade kört, vissa hade kört potatisen i ankfett och sen så var det ju de här små puffiga... Just det, just det.
Ja, som jag glömt bort vad heter. Typiskt brittiskt bakverk som du serverar till. Du gör ju små muffinsformar. Ja, strunt samma. Superduktig. Ja, berätta vidare. Jag ska gå och hämta en kniv och jag hör det hela vägen. Jo, men då pratar vi lite olika kötttyper och den här med flanksteg. Och så sitter vi och googlar vad, och så läser man på någon meny och så vet man inte riktigt vad det är för kött. Och så försöker man ta reda på vad som är vad. Men flanksteken är ju alltid en favorit. Alltid, för just för att den är så snabb och lätt att göra i ordning. Tycker jag. Och hela familjen. Och lätt att krydda, bara salt och svartpeppar och sen snabbt på hög temperatur på grillen. Sen är det ju som sagt bara att skiva upp lite snyggt. Så det här är perfekt för en uppladdningsmiddag inför Indycar. Du skär bort tummen där. Ja, jag tänkte det. Men jag undrar lite vad det var. Jag har tagit bort, det var lite så här tunna hinnor på den här sidan. Men den här tycker jag ser bra ut. Absolut. Mm. Och sen så tänker jag mig att vi kör bara salt och peppar på den här. Men du, jag flyttar på mig och ställer mig här. Och så ställer du, vill du börja röra den där? Jag kan göra lite rör. Mm. Det, du, gör lite rör. Tryck på knappen där borta. Vi får lite eld här. Woo! Kaboom! Mm. Till flankan. Jag är ju ingen stor kock så. Men jag, när vi har varit ute på Arroganta Svinet har vi fått lite sån här krämig majs. Ja, oh, creamed corn. Och jag ska verkligen ta åt mig äran till det här receptet. Men jag googlar lite vad som finns. Så kanske jag gjorde vissa förändringar eller förädlingar av det receptet. Men, är det frozen margarita i? Exakt, det är sprit i bara. Nej, men det är majs och lite grädde som du kokar ihop med lite sriracha-sås. Lätta på skruven. Sabba den ljudbilden lite här. Exakt. Och när du har srirachasåsen i där så får det där koka ihop i ett par minuter. Och sen rundar du av det med lite riven, i det här fallet cheddarost. Det blir rätt gott faktiskt till köttbiten. Sen kan man ju hacka till sig en grönsallad, lite tomater, kanske en... inte vet jag, om man tycker om burrata kan man ju ha en sån. Men det finns ju alltid massa små plock man kan göra. Ja, ja, visst. Men det här duger som det är, faktiskt. Köttbiten och den här röran. Ja, men för att du vill ju ha... Det här blir inte så tungt. Nej. Ja, okej, det där blir lite tungt. Ja. Men du kunna hålla på och plocka ut av det här. Exakt. Under tiden. Och det är därför man vill slicea upp den här, lägga på en skärbräda och sen sitta och peta i sig en bit då och då. Liksom. Exakt, exakt. Det blir som ett snack. Ja, ett snack. Ett köttsnack. Ett köttsnack. Det är inte bra. Det där är sriracha. Det är sån här thailändsk chilisås. Yes. Hörru du, då slänger vi på en flankstek. Alla har ju olika typer av jobb, som jag brukar säga. Absolut. Ja, vad sa du? Ja, där på den sidan. Tack så mycket. Bra. Okej, då är den här sidan där jag har ett sånt, liksom en extra värmare. Nu är den på max här. Så då, här oh, man känner ju här att det är varmt. Vilken sida börjar du med? Alltså, skitsamma. Så här va. Den ena sidan börjar du med. Ja, så lägger vi på locket. Lite orutinerat. Vi skulle ha lagt den lite snett så vi fick snea linjer. Men jag strunt samma. Man skulle kunna undra hur man får till ett IndyCar-lopp när det är pandemi. För det är det ju fortfarande. Mm. Och amerikanska NASCAR var ju de som var först ut. Och de har liksom satt standarden för hur det ska gå till då. Men det här är lite galet. För att jag brukar inte titta på NASCAR i vanliga fall. Jag tycker inte att det är speciellt roligt. Men nu har man börjat titta på det. Och då blir det ju kul, man sätter sig in i det bara. Exakt. Och jäsiken, för det är vi behöver inte prata om det nu. Någon gång ska vi återvända till NASCAR. Men då hörde jag att det första loppet de körde, då var det nästan inga alls där som jobbade med eller någonting. De var bara 900 pers. Exakt, och det är precis samma antal människor ungefär som man siktar på även i IndyCar-premiären då. Som också ska köras på en superspeedway, en oval. Och den här superspeedwayen är Texas Motor Speedway utanför Fort Worth i Texas. Den kör Dallas. På vanliga fall? Förlåt? Kör de på ja, det gör de. De kör på originaldatumet tror jag, som det här racet skulle ha gått enligt den vanliga kalendern. Jättesnabb. Brain freeze. 22-24 graders bankning i kurvorna. Och det är nästan runt, vet du. Så att man kör nästan aldrig rakt på den här banan. Nej. Och så går det i 300-350 km i timmen. Och du håller på i 2 timmar. Nej, det är tufft för dem. Och jag kan tycka att det är lite... Det är extra tufft eftersom de inte har kört bil på... Ja, de har inte kört oval sedan augusti förra året. Men de har heller inte suttit i bilen. Nej. De har kört lite sim. Exakt. Och sånt. Exakt. Men de har inte ens suttit i sina bilar. Inte som vi var i Texas, mer eller mindre. De var på Sebring och gjorde en stadsbanetest också. Och då är det också ett nytt stall för Marcus. Mm. Så han har inte alls suttit i de bilarna. Förarna kommer att hämtas på morgonen. Flygas till Fort Worth på en liten flygplats. Sen får de ta sig till banan tämligen isolerade. Mm. Sen får de ett isolerat rum eller hur de nu kommer att vara där. Sen så när de ska köra får de gå till bilen, sätta sig i bilen, köra. Gå ur bilen, gå tillbaka till sin isolering. Munskydd alltid på. Ingen media. Samma sak när det är ingen media. Mer än via Skype och telefon och sådana grejer. Så hoppas ju vi få tag i dem i alla fall.
Och de enda som är där är NBC då, som sänder det. Just det. Nu kokar det lite här. Ja, nu drar vi lite ost här. Ja, lite cheddar. Det är fint, tror jag. Det är trevligt. Snålar, det snålar vi inte med. Nej, det där är en del av krämigheten så att säga. Exakt. Hur ser den där ut då? Jo, men kolla. Den får helt okej med färg. Ser ut som mina vader. Det är en bra dag på cykeln. Efter en bra dag på cykeln. Ja. Jag har aldrig bra dagar på cykeln. Kolla, nu kommer solen också. Exakt, det är härligt. Ja, TV-mässigt är det en katastrof. Nej, ja, jag vet. Jag som lovade att vi skulle ha bara molnigt idag så inte Andreas behöver stå och korrigera ljuset hela tiden. Den där är klar. Den är klar. Yes. Du, då tar vi och tar ut den här nu. Va? Man vill ju ha den här lite röd inuti. Och så måste den få ligga och vila. Den här vill jag inte skära upp riktigt än. Jag tänker att vi bryter här. Så kommer vi tillbaka om 5 minuter. För den måste få vila. Och vi ska prata om varför alldeles snart. Jaha, men du, nu skär vi upp den här, va? Du, jag är vrålhungrig. Det är en lång natt framför oss här. Eller hur? Kärlighet. Jag gillar ju mitt kött rosa. Jag vill inte ha det för rött. Nej. Nu gör vi så här. Sen så tycker jag att det är gott att ha på lite salt. Just det. Och nu var för det att något speciellt salt? Nej, men det här är det här mitt J.Q. Dickinson salt. Men jag tycker att det är schysst, det är som lite korn, va? Ja, visst, och så visst, bara visst. Lite salt, lite feffer. Nu sen kör man med handen. Ja. Vi måste testa köttet först. Sen ska vi testa. Det är ganska bra tuggmotstånd i den. Den är inte seg. Men det är ju ingen filé. Nej, hela den här biten gick på drygt 120 spänn. Exakt. Svenskt kött. Mm. Men det är jättegrova fibrer. Mm. Så om man inte skär den mot fibrerna så här, då blir den ju ett helsike. Exakt. Okej, jättegod. Nu måste vi prova den här. Det måste vi göra. Den blir god. Du. Ursäkta. Förlåt Tommy på arroganta svinet. Men den här med sriracha, nej. Oj. Inte alls dum. Och sen så bara kyler man ner smaklökarna lite med en margarita. Tror du vi har en svensk på pallen? Är det ju bara för optimistisk? Svår fråga. Vi skiter i den frågan. Nej, jag måste bara äta färdigt för. Jag tror så här om IndyCar-premiären att den kommer att vara udda, sticka ut. Det är så knepiga förutsättningar inför. Ja. Jag tror inte man kan förutse någonting egentligen. Du vet, de ska träna i 1,5 timme, sen ska de kvala. Och efter kvalet får de inte röra bilen innan race. Vilket innebär att du måste göra din racebil under träningen. Dajla in den, köra den racebilen i kvalet, hoppas på det bästa och sen ha en bra bil i racet. För det kommer nyckeln till ett bra resultat. I och med att de inte har kört någonting tidigare, du måste köra lugnt i början, bygga fart, confidence, våga ladda. Sen gäller det att vara med sista 15-20 varven, då ska du positionera dig. Och är du då topp 5, topp 7, då har du alla chanser att vinna. Och jag tror att båda svenskarna har den möjligheten. Man gillar inte slumpen som faktor, men i den här gången så måste ju slumpen vara en jättestor faktor eftersom att allt är så nytt och de har liksom så lite förberedelsetid. Lite så är det ju. Och hur man jobbar med sin spotter, sin ingenjör, hur de linar upp strategin med tankstopp och framförallt stay out of trouble. Mm. Du kan ju inte bli indragen i någonting utan du måste hålla dig på ledarvarvet och pacea dig. Och sen vara med sista 20, då kan du vinna. Grymt. Det här, jag vet hur vi gör. Nu vi vet de exakta sändningstiderna så, det vet vi när jag släpper den här videon. Kommer det. Jag lägger allting i beskrivningen här in under. Viasat Motor, Viaplay. V-motor kommer vi heta vid det laget. V-motor. Det är inte det hade inte jag någon aning om. Nej, men så är det. V-motor och Viaplay är det som gäller. Cool. Och så lägger vi en snygg bild på mig också så blir det extra bra. Vi är strålande. Vi lägger lite länkar till Jannes Instagram och Twitter. Och till den podcasten som just du och Erik Stenborg har gjort. Det här var fantastiskt gott. Ja, och det här tillsammans var helt ljuvligt. En okej lördagkvällmiddag. Felix Mackan, lycka till loppet. Och lycka till med att kommentera live första... Kommenterar du loppet? Jag sköter studion innan träningen. Sen är jag med under träningen. Sen låter jag Robin Nilsson och Rickard Göransson vara uppe på natten. För jag är för gammal för sånt. Strålande. Jag måste sova. Hörrni, tycker ni det var kul? Vill se mer barbecue, mer grillat? Ja, då kommer det. Men tryck gärna på like. Kolla länken i beskrivningen här under. Skriv relevanta frågor i kommentarerna. Och om du inte redan prenumererar. Kärlek bara. Kärlek. Inga elakheter. Så gör det. Ha det gott. Skål på det. Skål. Man ska inte slå upp kanterna. Varför inte? Då ser vi att man slår ut på flisor, vet du. Okay, menar så. Skit i skala, vi dricker bara. Ja, det är gud vad gott va? Riktigt bra. Ja, fy fan, det här var...